Välkommen till årets julkalender. Första luckan är X-hopp som är bra för din koordination. Börja med att stå med händerna och benen ihop. Passa den ut med benen samtidigt så att du bildar ett halvt X. Gör det här några gånger. Och när det känns enkelt så kan du ta med dig armarna så att benen och armarna blir till ett helt X. Gör sedan övningen tills du inte orkar mera. Vi hörs igen imorgon.